4230, Noel är svensk medborgare, Noel är EU-medborgare. Okej? Okay? Då kan jag skriva med för. Så. Den skulle, vilken av symbolerna vi skulle välja mellan dessa eller ekvivalens? Med för eller ekvivalens eller om endast om. Noel är svensk medborgare, med för att Noel är EU-medborgare. Kan man göra på andra hållet? Noel är EU-medborgare, med för att Noel är en svensk medborgare. Det går inte, ja. Som ni hör kanske. Därför inte alla EU-medborgare är svensk medborgare. Djuret är ett spindeldjur. Djuret har 8 ben. Så det måste vara, det bor i spindlar som har 8 ben. Så djuret har 8 ben. Om och endast om djuret är ett spindeldjur. Okay? Så djuret är ett spindeldjur om och endast om djuret har 8 ben. Det finns ingen andra djur som har 8 ben. Det bor i spindeldjur. Terrängen är liksidig. Terrängens vinklar är lika. Ja, vad är definitionen för en liksidig triangel? Alla vinklar är lika. Så det måste vara om och endast om triangel är liksidig, om och endast om triangelns vinklar är lika. Gör vi tvärtom, triangelns vinklar är lika om och endast om triangeln är liksidig. Det blir bra. Okej, okay. 2x plus 3 är lika med 19. X är lika med 8. Om vi löser den här, 2x adderat med 3 är lika med 19. Så subtraherar vi med båda led med 3. Så har vi 2x är lika med 16. Så har vi dividerat med 2, dividerat med 2. X är lika med 8. Så ser vi där att x är lika med 8. Så 2x plus 3 är lika med 19 om endast om x är lika med 8. Det går inte annars. Därför att x är lika med 8 multiplicerar jag med 2, båda led, så får jag 2x är lika med 16. Adderar jag båda led med 3 så får jag 2x är lika med 19. 2x plus 3, förlåt, är lika med 19. Som vi fick där. Så ena hållet funkar bra, andra hållet funkar också. Det måste vara om och endast om. Okej? Okay? X är mindre än 0. X är ett negativt tal. Ja, det måste vara om och endast om igen. Okej? Okay? X är mindre än 0 om och endast om x är ett negativt tal. Så x är ett negativt tal om och endast om x är mindre än 0. Det funkar på båda hållet också. Vinkel v är lika med 50 grader. Och sen vinkel v är spetsig. Okej? Okay? Spetsig vinklar är mellan 0 och 90. Så vinkeln v är spetsig, det måste vara, om det blir om och endast om, det måste vara den här som skulle stå först här. Men vi har exakt värde för v. Och det måste vara medför bara. Vinkel v är 50 grader medför att vinkel v är spetsig, men inte tvärtom. Vinkel v är spetsig medför att v är lika med 50. Det kan du inte. Därför att alla spetsiga vinklar är inte bara 50. Det är mellan 0 och 90. G. Cirkelns radie är 5 centimeter. Cirkelns diameter är 10 centimeter. Ja, cirkelns radie är, definitionen är 2 radien är lika med diameter. Det är definitionen. Så, cirkelns radie är 5 centimeter om och endast om cirkelns diameter är 10 centimeter. H. En skulptur har formen av en kon. Och sen skulpturens volym beräknas med V är lika med basarean multiplicerat med höjden dividerat med 3. Ja, det kan man tänka sig att det ska vara
om och endast om så. Men vi har också pyramid. Har också volym är lika med bas, area, multiplicerar med höjden, dividerar med 3. Så en skulptur har formen av en kon, medför att skulpturen, det var fel där nu. Skulpturens volym beräknas med V, är lika med basarean multiplicerar med höjden, dividerar med 3. Men det går inte på tvärtom. Skulpturens volym beräknas med V, är lika med basarean multiplicerar med höjden, dividerar med 3. En skulptur har formen av en, ja, det ska vara om det står pyramid också, kon och pyramid. Då är det okej. Men det är bara kon. Och vi har hittat någonting som också gäller. Det är också pyramid. Så det går inte på andra hållet. Så det är bara medför.